sing out your frustration. Just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. Ja, det låter. Ja, så. Jag sitter för frukost. Ska kolla på Felicia Överklädas senaste video. Och idag ska vi åka till Gotland. Yes. Över midsommar. Så, idag är det torsdag. Vi ska åka båt idag. Klockan 16 går båten. Så idag kommer bli en del liksom förberedelse. Jag ska packa. Jag ska sola. Jag ska hämta paket. Så liksom, det blir bara en skön dag på väg till Gotland och sådana saker. Så jag hoppas att ni tycker det är roligt. Och jag har ju ställt då en fråga i senaste videon då, vad ni, om det ska vara 4 vloggar, om det ska vara en vlogg eller om det ska vara 2 vloggar. Så får vi se vad ni säger, vad resultatet blir. Men jag filmar på här liksom. Så det gör ju att det inte kommer vara, ja ni vet ju, att det inte har varit någon vlogg nu på ett tag. För att det finns typ inga internet där vi kommer vara. Så det kommer vara väldigt svårt att kunna publicera någonting. Och jag kommer typ inte ha tid att redigera heller. Men det är okej. Ja. Jag dricker kaffe. Äter knäckebröd med ost den här gången. Och sen fil med Kellogg's. Lovely, lovely. Men alltså gud. Den här bara föll av. Den sitter typ på min... Ja, det är inte bra. Det här måste ju reklameras. Ja, det här hämtade jag ut. Jag har redan fått ett paket från Nivea. Men det kom liksom inte fram första gången. Alltså, eller kom fram, men det kom jättesent. Oj. Och därför så mejlade jag dem och sa... jag har inte... Jag vet inte om det har kommit bort eller så. Så jag bara tänkte skriva och säga att jag inte fått det. Men sen så några dagar senare så kom den avi. Men då såg man att jag hade inte fått avin. Det var det som problemet. Men vi öppnar och ser i alla fall vad det här är. Det lär ju vara exakt samma. Men jag älskade det. Vi får se vad det är. Och sen skulle jag köpa solkräm. Alltså det kostar 139 kronor med solkräm. Vill de inte att man ska skydda sig eller? Alltså varför gör de det så himla himla dyrt? Jag fattar inte. Eller är det för att de vet att de kommer köpa solkräm ändå? Och därför kan vi höja priserna. Så det blev jag lite irriterad där. Så Dennis tycker att jag är den mest snåla människan i hela världen. Men, ja. Skorum! Ja, här kommer här lite... Åh nej! Dennis, du behöver inte handla! Men gud, vi fick ju helt andra... Oj, du ska inte vara med. Vi fick ju andra saker nu. Fast, oh my god, de vill att man ska skydda sig till döden. Okej. Vad bra! Vilken färg? Först så fick vi 5, som sagt. Ni vet, jag kanske inte vet om man ska bli brun direkt. Här har vi först 50 plus i SPF. Här har vi 30 och 50. Dennis, räcker det här eller?
jag ska ju inte liksom säga så här att man ska ut i solen utan solkräm. Men det känns som att 30 är lite mycket. Men nu får man skydda sig. Tack så jättemycket Nivea. Alltså så himla nice att det var helt andra saker. För förra utskicket så var det alltså micellärvatten och så. Och en sån här. Så nu har jag 2 stycken såna här. Så jag får väl ge den till min syrra eller någonting. Men då har vi solkräm hela sommaren. Om man inte vill bli brun. Nej, man blir brun även fast man har solkräm. Ja, det blir nog bra. Eller hur Dennis, man blir brun ändå. Man blir inte brun. Ja, jag ska i alla fall sola nu. För att bli brun. Men jag ska nog smörja in mig. Med 30 på bröstet. För annars kommer nog det dö. Jag älskar den här. Den är från Cubus. Och den är så härlig. Så nu blir det tanning. Så långt klart. Vi ska åka snart. Till båten. Och klockan. Oh my god. Gud. Klockan är 11:30 och jag måste duscha innan, jag måste packa, äta lunch. Jag känner, jag kan inte ligga ute och slappa längre. Men jag tror att det räcker. Så vi hoppar in i duschen. Sen ska jag börja packa. Då kanske ni vill vara med på det. Alltså okej. Alla som har den här kameran klagar på sin autofokus. Jag har haft den här kameran i 2,5 år. Men den fungerar ändå helt okej. Måste jag säga. Ja, vi ses efter duschen. Har ni också näshår eller? För alltså det har jag. Så jag måste. Det är ganska okvinnligt. Jag har inget val. Men det är bra att man kan lösa det ganska snabbt. Bara snurra omkring. Klar. Jag ska ju då välja kläder. Så jag tänker att jag väljer ut kläder. Och sen visar jag det för er när jag är klar. Så. Det här ska jag på mig på resan. Jag tänker att jag har en sån här linnetopp. Från Adidas Junkyard. Och sen ett par. Tunna byxor från H&M. Jag vet inte om jag kommer svettas ihjäl. Förhoppningsvis inte. Alltså jag är ju tydligen jättesvårt att packa. För att jag tar med mig så mycket. Det är som sagt 2 hela dagar och en halv dag. Men ja, jag har med mig en gulrandig klänning. Som bara så här, som man ska gå och äta frukost i. Den är från Cubus. Sen en vit klänning som är shorts. Alltså det blir jättegott med den, är så jäkla snygg. Jag vet inte vad temat är, för vi ska på dagsfest på Tofta sen på lördagen. Och jag vet inte vad det är för tema där. Så jag har den. Sen den här klänningen som jag har haft på Instagram från Shein. Sen har jag en blus från H&M. Sen har jag den här sköna kortklänningen från Cubus. Ja. Ni bara, nu räcker det liksom. Men jag vet. Jag har en sån här grön fin klänning. Finns också på Instagram. Från Shein. Den här midsommarklänningen som jag hade tänkt att ha. Som jag visade på senaste videon. Från Shein. Allt från Shein. Sen har jag en svinlång, jätteskön klänning från Cubus. Och sen den här älskade klänningen från Junkyard och Adidas. Ja, jag vet, helt orimligt. Mycket grejer. Oj. Sen tog jag med den här klänningen. Ja, Dennis kommer ju döda mig liksom. Sen så har jag tagit med mig den här bikinin som vi hade nu på morgonen när jag solade. Den är från Cubus. Här har vi en som ser ut så här. Det ser ut som en sportbas. Jag älskar den. Också från Cubus.
Och sen likadana trosor. Och sen underkläder och så vidare. Helt. Ja, just det. Och sen ska vi spela midsommargolf imorgon klockan 6. Så jag har med mig min nya kjol från Peak. Och sen också en pikétröja från Peak. Så det kommer jag ha på mig imorgon bitti. Alltså, jag vet inte vad jag ska ha. Alltså jag måste ju typ rådfråga någon som säger till vad jag ska ha på mig. För jag har ingen aning. Alltså liksom vad jag ska ha på midsommarafton, vad jag ska ha på midsommardagen. Alltså det är inte lätt. Men jag tror att vi åker bil dit så man kan ha liksom i bilen. Sådär, lösa påsar typ. Jag måste nog äta lunch nu. För jag håller på att hungra ihjäl. Jag kommer äta rester. För att nu hinner vi inte laga någonting. Och jag tänkte att det var smidigt. Så jag ska bara koka lite pasta. Och sen har vi köttfärssås från frysen. Och nu har jag tagit fram liksom alla produkter. Jag har koll på bronzer, H&M, rouge, H&M, highlighter. Min egengjorda palett med massa singelskuggor. För jag använder inte den så ofta för att jag inte kan använda eller kan. Men jag använder den i videor så jag tänker nu använder vi den. Lite produkter, mina borstar, foundation, mascara, concealer, lite läppprodukter. Resor, myggmedel, tandkräm, solprodukter. Ja, det är väl det. Här ska jag sitta. Lovely, lovely. Jag visste inte att det fanns att det var sol så här. Men ja, köttfärssås och pasta. Här är vi alltså en drönare som vi ska köra med i helgen. Den där får jag också. Ser lovande ut. Jag gör ingenting. Usch. Jag går på mina äter. Usch. Vi har hamnat i Nynäshamn äntligen. Här är min drönarkille. Eller, ja. Drönaransvarig. Här är grafisk designansvarig. Ja. Ingen... Här är min Jag är på väg hem från min pojkvän. Men ja, båten går om cirka en timme. Ja. Ja. Så vi tar det. Vi ska äta lite en grillad macka. Och här har vi ätit jordnötter. Usch, usch, usch. Jättelärgig från jordnötter. Inte jätte, men... Måste du? Ja, det fan är svårt. Men det? Jag har ingen lager kvar. Nej, rätt. Min försörjning går också. Tror du jag vill ha med dina videos, eller? Snart kommer du vara med. Men... Alltså jag glömde jacka, jag glömde tjocktröja. Jag tror att jag ska liksom till Spanien eller någonting. Så jag har liksom bara klänning. Hur sjukt är det? Alltså klänningar, kortärmar. Liksom jag är som här på båten, fryser jag inte. Ja, så jag tänkte inte riktigt, jag fattar inte. Det var bara för att jag försökte packa på typ så här en timme. Kolla mina ögon. Jag har fått in lite middag. Med en halvtimme kvar. Mm.
får gå runt den här. Mamma sitter på nästa rad. Jag vet att du kommer in. Jag hade koll. Du hade sagt någonting om det här. Visst var vi det? Jag hade sagt att jag kunde ha en service. Jag skulle vilja ta den här musiken på. Run. Så wow. Så det är liksom ett tält. Där är en bar. Alltså det är så idylliskt. Och där kan man åka skateboard. Ja, det är så fint. Couple of goals. Här är en väldigt rolig människa. Fitta. Lägg inte ut. Fitta. Lägg inte ut. Jag kommer blipa det där. Men Anton, du är glad att få träffa mig igen. Det var faktiskt väldigt länge sedan. Men ta, alltså måste jag fejka in för fucking kamera? Alltså, jävla tråk. Vadå fejka? Subba inte. Ingen like. Nu har vi då kommit till Orberts landställe här på Gotland. Det är så himla mysigt. Det här kan ju inte blurra. Välkomna till dag 2. Idag är det midsommarafton. Vi börjar det med golf så här tidigt morgon. Klockan är 6:30. Vi ska ut och spela klockan 7. Det blir fantastiskt. Jag hatar ju golf liksom. Men ja, det här är ju tradition. Och då måste man spela. Så tagga på det. Och sen så blir det midsommarfirande. Ni förstår. Här är mina lagkamrater. Hej. Visa din panna. Nej. Nacken kan man se. Ja, öppna mot då. Vart är den? Ja, men green. Men det går så dåligt, som vanligt. Det får man ju acceptera liksom. Bra slag. Jäklar, kom igen. Var rätt i längd då. Leta i kameran nu, Johanna. Kom igen. Go. Jäklar, kom igen. Oh! Bra putt. Kom in. Exakt samma linje som du. Det bästa med att spela golf är absolut kurvarna efter nu. Håller ni inte med? Logga, ja. Nu har vi kommit 13
hål. Eller vi är inne på så slipa tättande. Och där är Dennis. Hej, hej. Nej. Ja. Och det handlar ju om då att vi ska... Vi är 4 stycken och de 2 bästa resultaten på varje hål tar vi med oss liksom. Så det är de man räknar, så inte alla skår. Så det är väldigt skönt att man behöver inte prestera hela tiden. Så det faktiskt är det så nice. Och det är så skönt väder. Så jag brukar faktiskt hata att spela golf, men idag är det faktiskt ganska trevligt. Och det är det som jag är så glad. Att man kan finna lite glädje i den här sporten. Som man kanske inte trodde man kunde. Hook it up! Jag har den på. Ja, det här blir bra. Nu är vi på näst sista hålet. Snart. Fan, holding one alltså. Vinka till kameran. Vi tänkte alltså sitta här ute och sminka oss. Det är himla mysigt. Då får man ju liksom perfekta dagsljuset. Så frågar jag om man ser för mycket, men det blir nog jättebra. Du sätter på singelfransar. Nu har jag sminkat klart mig. Som ni ser så blev det inte liksom direkt som det som gjorde videon. Men jag kände att det här var en väldigt alltså, skön sminkning. Min go-to. Och bara lite glowy. Jag älskar att gå runt så här. Jag älskar att se ut så här. Nej, men jag fattar. Så ska man gå och dricka alkohol. That's actually a good side. Okay, en drink, come. Just go. Ja, du ser det, Fanna. Du måste köpa. Den kommer du inte efter den? Okej, typ den, ja, sen. Jag vill gärna ha den spottad. Hello, Gabby. Wow. Va? Nej, vi vinner alltid. Fan, vi har aldrig torskat. Förlorat. Nu är jag lag. Vilka vann då? Vi vann. Då ska Jan och Dennis få upp lite... Vilka vann? Vi vann. Vi vinner alltid. Ja. Ska du vara med? Du måste... Den tappar vi. Det var inte bra. Nu håller vi på att sätta upp kubb. Och jag blir såklart lekledare. Men det blir bra. Jag är det tillsammans med Anton. Janne. Mina bästa vänner. Ja. Så nu ska alla lagen spela kubb. Alltså vilken jäkla dag. Man fattar ingenting liksom. Man går runt och... Men det är typ som man är på landet. Åh, gud. När man är på landet så har man typ ingen uppfattning om verkligheten. Det är faktiskt så sjukt. Och liksom man har typ ingen täckning på telefonen. Utan man bara är. Så alltså jag förstår att det kanske är lite tråkigt att titta på den här bloggen. För att det är inte här man tänker att typ en golf. Men.
Tja, kör vloggen. Ja, nu är man full på bild igen, eller? Nej, nu är det video. Ja, jag är snygg på video. Ja? Full på bild. Ja. Tack. Men på bild, gud. Nej, video. Åh. Oh, radio. Radio. Jag tycker inte vaken än, alltså. Radio Gaga. The bigger, listen, we have a saying in Sweden, the bigger the hoops, the bigger the hole. I love the hole, the bigger the hole. Kolla här Johanna, kör en sån här i år igen. Det är ingen bild. Yeah, I think it's quite nice that you, I mean, you get... You get shit faced yesterday and then you wake up and know that you still have the... Okej, okay, nu ska jag gå och byta om. Jag vet inte riktigt, alltså gud, jag har med så mycket kläder, jag fattar ingenting liksom. Men, alltså ni vet den här vita som jag hade, som jag har fotat så super mycket med på Instagram. Den är så fin. Jag vet fint om jag har med den. Men om jag har med den, så vill jag ha den. I see it. Eller gör det. Det ser ut som att man har torkat bajs liksom. Alltså jag är typ för bränd. För här. Åh, vem bryr sig. Nu kör vi. På med glajerna. Så. Och nu är det dags. Hej då. Dennis. Kolla om det är någon folk på Tofta. Folk på Tofta. Ja. Johan, kan du kolla om vårat, om ditt bord är ledigt? Ja, ja. Alltså kolla nu. Kom ner vid bordet. Det är så jäkla skylta, coolt liksom. Alltså. Ja.
Jag har inte hittat mina glasögon än. Nej. Helt bort på. Tre vibens. Det är fan bra. Tjej, det är det som behövs för att han ska bli normal. Du tror det? Ja, vi ska försöka. Ja. Så, nu är vi på väg hem. Och, eller nu är jag på väg hem. Men vilken... Det var jätteroligt efter beachen. Och vi åt pizza. Alltså gud, vilken pizzeria. Men grejen är, den ligger precis i Tofta. Så det finns ju liksom ingenting annat. Hallå? Ja, Dennis var inte där. Och 5 sekunder efter.